Nu har vi fått in OnePlus 6 här till redaktionen och ska precis ta och börja testa den. Här är vårt första intryck i alla fall om den. Och vi börjar med det positiva. En bra sak med den är prestandan. Nu får den alltså Snapdragon 845 som är det bland absolut snabbaste du kan ha i en telefon just nu. Och OnePlus brukar vara bra på att klämma ut det absolut bästa ur den. Intressant också att man kan få upp till 8 GB RAM-minne. En annan intressant sak är att kameran är uppgraderad med bättre optisk bildstabilisering och en större sensor. Nu ska den vara 19% större sensoryta än tidigare på huvudsensorn av de två. Och det innebär alltså att vi kan ta in mer ljus och ska bli bättre på mörkerfoto. Och det tredje som alltid är intressant med OnePlus är givetvis priset. Den här är faktiskt lite dyrare om man tittar på en motsvarande pris för OnePlus 5T som alltså kommer höstas. Men bara några hundra spänn dyrare, så att det är fortfarande väldigt billigt. Några saker som vi inte är lika positiva över är exempelvis designen. Eller vi ska inte säga att vi är negativa till den, men vi är lite tveksamma. Det behöver kännas på ett tag för att se om vi verkligen är glada över den. Ska verkligen alla mobiler ha flärp? Kanske det. Och sen är det glasbaksidan numera. OnePlus själva säger att den är faktiskt är mer stryktålig än tidigare. Men klarar man det med glas verkligen? Kanske. OnePlus är fortfarande inte så intresserad av att stoppa in en massa funktioner i sin mobil. Så att vi får till exempel inte trådlös laddningen. Men som vanligt så har ju OnePlus väldigt snabb laddning via USB-porten. Telefonen inte heller, fortfarande inte IP-klassificerad. OnePlus säger att den är stänktålig, den ska klara regn eller någonting, men de är lite vaga med exakt vad den tål. Och utan en riktig IP-klassning så är det svårt att säga exakt vad den ska kunna garantera. Inte helt tålig mot elementen, men åtminstone lite.